tiempo, y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. Tiempo de nacer y tiempo de morir, tiempo de plantar y tiempo de arrancar lo plantado. Allt har sin tid, allt som sker under himlen har sin stund. Födas har sin tid och dö har sin tid. Plantera har sin tid och rycka upp det som planterats har sin tid. I verso 11, vers 11, solo quiero leer la primera parte, läsa första delen bara, de el verso 11. I vers 11. Y lea conmigo, dice, todo lo hizo hermoso en su tiempo. Allt har han gjort skönt i sin tid. Levante su mano, diga, todo. Se allt. Es hermoso. Är skönt. En el tiempo de Dios. I Guds tid. Amén. Amén. Puede tomar su lugar. Ta din plats. Esta semana el Espíritu Santo susurró una palabra a mi espíritu que me impactó mucho. Den här veckan har den helige ande, han har talat med en susning i min ande. Y fue una palabra que vino a mi espíritu este día miércoles. Och det var ett ord som kom till min ande i onsdags. Esta semana el miércoles. Den här veckan i onsdags. Y el Espíritu Santo me susurró esto en la madrugada. Och den helige ande, han gav en susning om det här. Y me dijo las siguientes palabras. Och han sa de här orden. Prepárate porque de repente se te van a soltar cosas. Han sa, förbered dig, för helt plötsligt så kommer saker att lösas för dig. Y hubo una palabra que quemó en mi corazón. Och det var ett ord som brände i mitt hjärta. Y la palabra que quedó como quemando en mi corazón fue la palabra de repente. Och ordet som stannade kvar och brändes i mitt hjärta, det var ordet helt plötsligt. Por eso hoy yo te quiero hablar por unos minutos. Det är därför jag vill tala till dig under några minuter. Sobre los tiempos. Om tiden. Y el de repente de Dios. Och Guds helt plötsligt. Levante sus dos manitos al cielo. Sträck upp dina händer mot himlen. Y diga conmigo los tiempos. Guds tider. Grite los tiempos. Säg Guds tider. Y el de repente de Dios. Och hans helt plötsligt. Quiero que con dos manos levantadas usted grite fuerte. Med uppsträckta händer ropa ut högt. Me preparo para estos días. Jag förbereder mig de här dagarna. Porque un de repente divino me va a ocurrir. För en gudomlig helt plötsligt kommer komma över mitt liv. No, yo no sé si alguien cree hoy. Yo vet inte om det är någon här idag som tror det. Yo te estoy dando una palabra de parte de Dios que te prepares esta semana. Jag kommer med ord från Gud som kommer förbereda dig för den här veckan. Porque de repente. För helt plötsligt. Vamos, nuevamente con manos levantadas grite. De repente. Uppsträckta händer, säg helt plötsligt. De forma inesperada. Oväntat sätt. Algo extraordinario me va a pasar. Så kommer någonting extraordinärt att hända mig. Halleluja. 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 Ge applåder till härlighetens konung. Gente que todos los días está mirando el tiempo para ver cómo va a estar el próximo día. Jag vet inte hur ni är, men det finns många som kollar vädret, hur det ska vara varje dag. Hoy tenemos hasta aplicaciones en nuestro teléfono que nos ayudan a ver si mañana el pronóstico nos dice que va a estar nublado, lloviendo o va a haber sol. Vi har appar i telefonen där vi kan se om det kommer vara sol eller regn eller vad det ska vara för väder. Hay lugares donde el tiempo, si es verano, es estable. Det finns platser där det är sommar, då är det stabilt väder. Si es verano, es verano. Om det är sommar, då är det sommar. Si es invierno, es invierno. Och är det vinter, så är det vinter. Suecia tiene una inestabilidad en su tiempo dentro de las mismas temporadas. Sverige är ett land som är ostabilt i sina olika årstider. Que te hace casi, se te hace una obligación estar mirando todo el rato cómo va a estar el tiempo. Som gör att du måste se vad det kommer vara för väder. Porque Suecia es un país donde hay sol en la mañana. För Sverige är ett land där det kan
Solen skiner på morgonen. Llueve fuerte a mediodía. Och det regnar starkt mitt sale på dagen. El sol de nuevo. Och sen kommer solen fram igen. Hoy hace calor. Idag är det varmt. Mañana hace frío. Imorgon är det kallt. Hoy hay sol. Idag skiner solen. Mañana está nublado. Imorgon är det molnigt. Hoy tú andas manga corta. Idag så har du kortärmat. Mañana tienes que salir con chaqueta de invierno. Och imorgon måste du gå ut med vinterjackan. Bienvenido a Suecia. Välkommen till Sverige. Ese es el tiempo en Suecia. Så ser vädret ut i Sverige. Yo creo que muchas veces en la vida espiritual. Och jag tror många gånger i det andliga livet. Usted tiene que tener cuidado porque hay cosas que pueden cambiar muchas veces. Så måste du vara försiktig för det finns saker som kan förändras mycket snabbt. Porque la vida está llena de tiempos. För livet är fyllt av olika slags tider. La Biblia dice que hay tiempo para nacer. Det finns tid för att födas. Hay tiempo para morir. Det finns tid för att dö. Hay tiempo para sembrar. Det finns tid för att så. Hay tiempo para cosechar. Det finns tid för att skörda. Hay tiempo de guerra. Det finns tid för hay krig. Tiempo de paz. Det finns tid för hay frid. Tiempo para amontonar piedras. Det finns tid för att samla ihop stenar. Hay tiempo para desparramar piedras. Och det finns tid för att sprida ut stenar. Pero luego dice, men sen så står det, el hombre más sabio o el rey más sabio que la Biblia nombra, Salomón dice, pero Dios todo lo hizo hermoso en su tiempo. Men den visaste kungen som skriver i Bibeln, han sa att allting är skönt i sin porque tid. Aún lo malo, för till och med det som är dåligt con Dios, med Gud tiene poder de volverse bueno. Så har den kraften för att bli något bra. A veces nunca pienses que una situación porque se ve mala es mala. Du ska inte tänka att bara för att en situation verkar vara dålig så behöver hay den vara situaciones dålig. Que se ven malas, det finns situationer som verkar vara pero dåliga. Es un tiempo, men det är en tid. No es eterno, det är inte evigt. Porque aún los dolores más fuertes de la vida tienen una fecha de expiración. Till och med den starkaste smärtan i livet har ett utgångsdatum. Por eso los temporales se llaman temporales. Det är därför det tillfälliga, det är just tillfället. Porque los temporales duran es una tormenta que dura un rato pero después se va. För det tillfälliga, det består en tid och sen försvinner det. A veces parece que se va a quedar para siempre. Ibland så kan det kännas som att det ska vara kvar för pero alltid. No es así. Men det är inte så. Lo único que permanece para siempre. Det enda som består för es evigt. Dios. Det är Gud. Es su palabra. Hans ord. Y lo que él hace dentro de ti. Och det som han gör inom dig. Eso permanece. Det består. Y por eso es importante que nosotros entendamos cómo operan los tiempos de Dios. Det är därför det är så viktigt att veta hur vi ska agera i Guds tid. Y en la Biblia hay tres términos muy muy importantes en lo que concierne el tiempo. Och i Bibeln så kan vi läsa om tre saker som är viktiga när det handlar om tid. Tres palabras muy importantes. Tre mycket viktiga ord. En el griego. På grekiska. Idioma en el que se escribió el Nuevo Testamento. Det språket som man skrev Nya testamentet. Existen tres palabras importantes. Där finns det tre viktiga ord. Tenemos la palabra que es cronos. Vi har ordet som är kronos. Que significa tiempo. Som betyder tid. Y cronos es un tiempo de donde viene el término cronología o algo cronológico, algo que respeta un orden. Och ifrån det ordet så kommer kronologi, det som respekterar en viss ordning. Y el tiempo cronológico es un tiempo cíclico. Och den kronologiska tiden, det är en cyklisk tid. ¿Qué significa cíclico? Vad betyder cyklisk? Sabemos que después del invierno viene. Vi vet att efter vintern. ¿Qué viene después del invierno? Vad kommer efter vintern? Primavera. Så kommer ju våren. Después de la primavera viene. Och efter våren. Verano. Så kommer sommaren. Ahora, ¿qué es lo que viene a Suecia? Och vad är det nu som kommer till otoño. Sverige? Hösten. Y después del otoño que viene. Och sen efter hösten kommer. Invierno. Vintern. ¿Cuánto ya están echando de menos el maravilloso invierno en Suecia? Hur många saknar en underbara aleluya. Vintern i Sverige? Halleluja! Ese frío. Den där kylan. Esa nieve. Den där snön. Esa oscuridad. Det där mörkret. A las 2 de la tarde. Klockan 2 på eftermiddagen. Halleluja! Por ese invierno que viene. För den vintern som kommer. Y sabe lo que es maravilloso de la oscuridad? Vet du vad som är så underbart med mörkret? Que nosotros que somos hijos de luz podemos brillar mejor. Att vi som är ljusets barn, vi kan lysa ännu mer. Amen. Amen. Pero ese es el tiempo cronológico. Så det är den kronologiska tiden. En el tiempo cronológico tú no pasas de 30 a 37 en un año. Så att i den kronologiska ordningen så går du inte från 30 till 37 på ett år. El tiempo cronológico respeta un orden. Utan den kronologiska ordningen respekterar cuando cumples en ordning. 30, när du fyller 30 va a pasar un ciclo de 365 días aproximadamente y vas a cumplir un año más. Så kommer det gå cirka 365 dagar och så fyller du ett år till. Luego pasan 365 días más y cumples 32. Och sen så går det 365 dagar och du fyller 32. Eso es algo cronológico. Det är något kronologiskt. Pero en la Biblia también está el término kairos. Men i Bibeln så kan vi också läsa om tiden kairos. El tiempo kairos. Kairos tiden. El tiempo kairos es diferente al cronos. Den är annorlunda än kronos tiden. Porque el tiempo kairos. För kairos
just tiden. Podemos decir que el tiempo cronológico. Vi kan säga att den kronologiska tiden. Es el tiempo natural. Det är den naturliga tiden. Es el horario humano. Det är den mänskliga tiden. Es lo que nosotros podemos leer mirando el cielo y las nubes como están. Det är det vi kan läsa av när vi ser himlen. Tú puedes hoy mirar, hay gente que se experta, mira cómo está el cielo, mira las nubes y saben cómo mañana va a estar el tiempo. Och det finns människor som är experter på att se himlen och vet direkt hur vädret el kommer tiempo, ut imorgon. Kairos, tú no lo puedes. Men Kairos tiden kan du inte no göra så. No lo puedes saber mirando las nubes. Du vet inte det när du ser mot no molnen. No lo puedes saber mirando el cielo. Du vet inte när du ser mot no himlen. Lo puedes ver en un app en tu teléfono. Du kan inte se den i en app i din el telefon. El tiempo Kairos no te lo puede pronosticar los noticieros. Så att Kairos tiden kan inte tala om för dig vad som ska el hända. El tiempo Kairos. Kairos tiden. Es un tiempo más elevado. Det är en mycket högre tid. Porque es el tiempo de Dios. För det är Guds tid. Y la única forma de saber lo que va a ocurrir. Och det enda sättet att veta vad som kommer no att hända. No es mirando las nubes. Det är inte att se mot molnen. No es mirando el cielo. Det är inte att se mot himlen. Es mirando al Señor. Utan det är att se Herren. Por eso la palabra dice. Det är därför ordet säger. Poned vuestra mirada. Att vi ska rikta blicken. No en las cosas terrenales. Inte i det jordsliga. Sino en las cosas eternas. Utan i det eviga. En las cosas de Dios. I Guds saker. Porque las cosas de esta tierra pasan, pero las que no se ven son eternas y permanecen para siempre. De saker här på jorden, det försvinner, men det som kommer från himlen, det består för evigt. Y el tiempo Kairos. Och Kairos tiden. Esto es lo poderoso. Det här är det mäktiga. Es un tiempo que puede interrumpir el tiempo Cronos. Det är en tid som kan störa den kronologiska porque tiden. Porque en el tiempo Cronos. För det är i Kronos tiden. En tu agenda. I din egna agenda. Si es enero. Om det är januari. Se anda con pantalones cortos y manga corta en Suecia en enero. Har man shorts och t-shirt. Usted anda con esa chaqueta. Du har den där jackan. Esa mega chaqueta. Den där stora mega jackan. Yo este año que pasé me compré, yo antes miraba a la gente de edad con unas botas y con acolchados por dentro. Förut så såg jag de äldre, de hade så här riktigt tjocka fodrade stövlar. Yo cuando era joven en el invierno siempre con zapatillas. När jag var ung på vintern då hade jag mina gympadojor. Zapatillas y calcetines. Yo recuerdo ir a la escuela en Suecia, 18 años, zapatillas y calcetines. Jag hade tunna strumpor och gympadojor när jag gick ahora till skolan me da mucho frío. Nu är det ju så kallt. Así que este año que pasó me compré unas botas, pero que tienen, hermano, es literal para esquimales esa cosa. Så att jag har köpt några stövlar som är för eskimoer på riktigt alltså. Entonces, dentro del tiempo Cronos, cuando es invierno. Så att i Kronos tiden när det är vinter. Puede entrar el Kairos. Så kan Kairos dyka. Y a lo mejor estar viviendo en lo exterior un invierno. Du kanske lever utåt sett en vinter. Pero en lo espiritual un verano hermoso, precioso, en victoria, en gloria, en unción, en revelación y en sobrenaturalidad. Men i det andliga så upplever du, går du igenom en sommar som är så underbar. Por eso el tiempo Cronos y el Kairos son diferentes. Det är därför tiderna Kairos och Kronos, de är annorlunda. Un de ejemplo, är olika. Un ejemplo para eso. Ett exempel för det. Podría ser Juan 4:35. Skulle kunna vara Johannes evangeliet kapitel 4 och 35. Jesús dijo en Juan 4:35 esto. Jesus han sa Johannes 4:35 så här. ¿No dicen ustedes que faltan 4 meses? Säger inte ni att det saknas 4 månader? Para que llegue la cosecha? För att skörden ska bli klar. ¿No dicen ustedes que faltan 4 meses? Säger inte ni att det är 4 månader kvar? En el tiempo Cronos, ¿cuánto tiempo faltaba? I Kronos tiden, hur mycket saknades? ¿Cuánto faltaba en el tiempo Cronos para que llegara la cosecha? Hur mycket saknades det i Kronos tiden för att skörden skulle komma? Y ahora entra el Kairos. Och nu kommer Kairos tiden in. Mas yo os digo, men jag säger, levanta vuestra mirada. Lyft eran blick. Porque el tiempo de la cosecha es ahora. För skördetiden är nu. Es ahora. Den är nu. Por eso usted tiene que aprender a leer los tiempos. Det är därför du måste lära att läsa av tiderna. Y usted no puede depender del otoño en lo físico. Du kan inte vara beroende av hösten. Del invierno en lo físico. I det fysiska vintern. Del verano en lo físico. Eller att våren, hösten, vintern ska påverka dig fysiskt. Tú tienes que entender cuál es mi tiempo ahora. Du måste veta vad är det för tid för dig just nu. ¿Cuál es nu? Mi tiempo ahora? Vad är det för tid för mig hay nu? Hay tiempo donde tienes que cortar con ciertas cosas. Det finns tider då du måste bryta med saker. Usted va a descubrir que hay épocas donde todo te llega. Det finns tider då allting kommer till dig. Hay épocas donde tú tienes que dar. Och det finns tider då du måste ge. Hay épocas donde todos te aman. Det finns tider då alla älskar dig. Y hay épocas donde la gente empieza a hablar mal de ti, te rechazan y nadie te quiere. Och det finns tider då ingen vill tala med dig och de talar illa om dig. ¿Qué dice Dios? Och vad säger Gud? Que Dios lo hizo todo
hermoso en su tiempo. Men vad står det i ordet att Gud gjorde allting bra i sin tid? Entonces, cuando todos te aman, så att när alla älskar dig, es hermoso. Då är det bra. Y cuando nadie te quiere, och när ingen tycker om dig, si eso es parte del tiempo de Dios, är det del av Guds tid, så är det också vackert. Cuando todos te aplauden, när alla ger dig applåder, es hermoso. Det är vackert. Cuando nadie te aplaude, todos te critican, när alla istället kritiserar dig, es hermoso. Så är det också bra. Hay época, usted tiene que aprender a leer. Du måste lära att läsa av. Por eso cuando dice la Biblia que hay tiempo para guerra y tiempo para paz. Det finns tid att kriga och det finns tid för fred. Hay tiempo donde todo está tranquilo. Det finns tider då allting är lugnt. Y de repente la guerra se suelta. Och helt plötsligt blir det krig. Y empiezan cosas. Och det börjar hända las saker. Finanzas comienzan a ponerse inestable. Ekonomin blir ostabil. Te echan del trabajo. Du blir av med ditt arbete. No tienes vivienda. Du har ingen bostad. Pierdes familiares. Du förlorar familjemedlemmar. Se te muere un ser querido. Du mister en nära. Empiezan a ocurrir cosas. Och saker börjar att hända. Pero tranquilo. Men var lugn. Porque usted tiene que tener esta la perspectiva, la mentalidad que usted tiene que tener. För det här är det perspektivet, den mentaliteten du måste ha. Cuando a mí no me quisieron vender este cine. När de inte ville sälja den här biografen till yo dig. No me preocupé. Så oroade jag mig inte. Yo tuve reposo en mi corazón. Jag kände vila i mitt hjärta. Yo tuve descanso en mi espíritu. Jag hade vila i min ande. Yo le decía a la pastora Anne. Och jag sa till pastor Anne. Le decía al pastor Héctor. Jag sa till pastor Héctor. Le decía a mi esposa Leila. Och jag sa till min fru Leila. No sé lo que me pasa. Jag vet inte vad som händer mig. Jag är så lugn. Cuatro semanas. Det var fyra veckor kvar. Para irse de este lugar. För att lämna den här platsen. Tres semanas. Tre veckor. Dos semanas. Två veckor. Pero yo sé algo de Dios. Men jag vet någonting om Gud. Dios nunca. Gud. Va a permitir que pierdas algo. Gud kommer aldrig tillåta att du förlorar någonting. Por perderlo. För att du bara ska förlora det. A veces det. Él lo quita. Ibland så tar han bort något. Porque él tiene algo mucho, mucho, mucho. Pero mucho mejor preparado para ti. För han har någonting mycket, mycket, mycket bättre förberett för dig. Y ahora nos vamos a un lugar gigante. Och nu ska vi till en gigantisk plats. Ahora nos vamos a un lugar, hermano, aleluya. Nu ska vi till en plats som är halleluja, kan jag bara säga. Y Dios es bueno. Och Gud är god. Pero tú no te puedes desesperar. Men du får inte bli desperat. Porque hay aún cristianos. För det finns kristna. Líderes. Ledare. Obreros. Arbetare. Ujeres llenos del Espíritu Santo. Värdar fyllda av den helige ande. Que aún en un momento de crisis económica se les pasa por la mente asaltar el banco Nordea que tienen cerca de la casa. Som när de går igenom en ekonomisk kris får för sig att råna en bank. Se les pasa por la mente aún el pensamiento. De får till och med den tanken. Usted sabe que es carnal. Du vet att det är köttsligt. Y usted sabe que usted anda operando en pensamientos del diablo cuando usted empieza a recibir pensamientos. Och du vet att du verkar i Satans tankar när du får såna tankar. Si jugara una sola lotería. Om jag bara skulle spela lotto en enda gång. Una sola, sí. Señor, déjame raspar una nomás. Herre, låt mig bara skrapa upp en enda lott. Yo te prometo que te doy la mitad a ti, Señor, como que si él necesitara esa mitad que tú tienes. Jag lovar att jag ger hälften till dig som om att han skulle behöva det. Esa es la carne. Det är köttet. Esa es la carne. Det är köttet. Cuando usted quiere asaltar un banco. När du vill råna en bank. Cuando usted quiere jugar a la lotería. När du vill spela på lotto. Cuando empieza con cosas. När du börjar med såna saker. Pero esto dice la palabra. Men så här säger ordet. Los que esperan en el Señor. Med dem som hoppas och väntar på Herren. Los que esperan en el Señor. De som väntar på Herren. Dice que ellos levantarán alas como águilas. Så att de kommer få vingar som örnen. Esta es la gente que corre y no se cansa. Det är de som springer och inte blir caminan trötta. Caminan y no se fatigan. De går och de tröttnar inte. Halleluja. Halleluja. Pero hay un tercer tiempo. Men det finns en tredje tid. Hay un tiempo que se llama el pleroma. Det finns en tid som heter pleroma. El pleroma de Dios. Guds pleroma. La Biblia dice en Gálatas 4:4 y cuando llegó el cumplimiento de los tiempos. Det står i Galaterbrevet 4:4 att när uppfyllelsen cuando av tiden llegó kom. El cumplimiento de los tiempos, Dios envió a su hijo. När tiden när tiden skulle uppfyllas, då sände Gud sin son. Kairos es tiempo cronológico. Kronos es tiempo cronológico, Kairos es tiempo de Dios, pero el pleroma. Pleroma, Kairos är Guds tid och krono, det är den kronologiska tiden. Pero el pleroma es algo diferente. Men pleroma, det är någonting annorlunda. Es cuando llegó el tiempo que algo se cumpla. Det är tiden när någonting uppfylls. Kairos es el tiempo de Dios cuando empieza un tiempo donde Dios va a iniciar algo. Kairos är Guds tid och han påbörjar någonting. Pero pleroma. Men pleroma. Es cuando una palabra. Det är när ett ord. Que Dios te dio hace 20 años atrás. Som Gud gav till dig för 20 år sedan. Dios dice para ti.
Han säger för dig. Ya no tiene que ser más promesa. Nu är det inte längre ett löfte. Ahora tiene que ser realidad. Nu måste det bli verklighet. Pleroma es cuando una profecía que te dieron hace 30 años atrás. Pleroma det är när du fick en profetia för 20 år sedan. Pleroma es cuando te dieron una profecía hace 30 años atrás. Det är när du fick en profetia för 30 år sedan. Y Dios dice, ha llegado la hora que esa profecía se cumpla ahora. Och Gud säger att nu ska den profetian uppfyllas. Y yo le voy a decir algo. Och jag ska säga någonting. A los que se mantienen fieles. De som består trofasta. A los que se mantienen constantes. De som består konstanta. A los que se mantienen perseverantes. De som består. Los que son persistentes. De som står ut. A ellos, hermano, los pleromas, los cumplimientos de las promesas, las van a ver hechas realidad. Pleroma, Guds uppfyllelse, de kommer att bli till verklighet i ditt liv. Y esto es lo que ocurre en el pleroma. Och det här är det som händer i tiden pleroma. Porque te quiero hablar de algo sobre el pleroma. För jag vill tala till dig någonting om tiden pleroma. Porque el pleroma carga un de repente, diga un de repente. För den har med sig en helt plötsligt. Grite fuerte conmigo, un de repente. Yo quiero que usted grite, se me van a activar los de repente de Dios en esta semana. Vill att du ropar ut att de helt plötsligt från Gud kommer att aktiveras i mitt liv. Algo de repente va a ocurrir. Någonting helt plötsligt kommer att hända. Hace tiempo atrás había una propaganda de la lotería en Suecia. För en tid sen så fanns det en reklam för ett lotteri här i y Sverige. Y salía que de repente ocurre. Och den sa att helt plötsligt de repente mostraban gente que ahí estaba triste y de repente compraban una lotería, le hacían ahí y de repente dice decía la propaganda, de repente ocurre. Och den här reklam men sa att helt plötsligt kommer någonting att hända. Ahora, quita tu mente de esa lotería. Ta bort det lotteriet från porque ditt yo huvud. Te tengo algo mucho mejor y más poderoso. För jag har någonting mycket bättre och någonting mycket mäktigare för dig. Porque esto dice la palabra de Dios. För så här säger Guds ord till dig. La bendición de Jehová. Herrens välsignelse. Es la que enriquece. Det är den som berikar. Y no añade tristeza con ella. Och det finns ingen ledsamhet eller sorg i den. Te quiero mostrar siete de repente que hay en la palabra. Sju helt plötsligt som que finns se van a manifestar en este tiempo. Som kommer att manifesteras i den här tiden. Y el primer de repente no es muy positivo. Och den första, den är inte så positiv. Pero lo tengo que tocar. Men jag måste ändå porque röra vid den. La Biblia declara. För Bibeln talar om. La Biblia deja muy claro que a los altivos, a los orgullosos, a los que menosprecian a Dios. Gud lämnar klart och tydligt att de högmodiga, de som förringar Gud. Los que confían más en sí mismo que en el Señor. De som litar mer på sin egen kraft än på Gud. Los que han menospreciado a Dios. De som har förringat Gud. Porque usted va a descubrir que a un gente que ha menospreciado a Dios le va bien en un cierto tiempo. För du kan se till och med de som har förringat Gud, det kan gå bra för dem en viss tid. No sé si lo ha visto alguna vez. Jag vet inte om du kan ha sett det någon gente gång. Gente que peca. Människor som syndar. Adultera. Människor som begår otukt. Roban la empresa. Människor som stjäl från företaget. Trampa, som gör olika fällor. Anda en cosas raras. Som är i konstiga saker. Y tiene un tiempo donde le va bien todo. Och det finns en tid och allting går bra för dem. Pero no te puedes confiar. Men du kan inte lita på det. Porque la Biblia dice que para los malos hay un de repente. För också för de dåliga, för de onda så finns det en helt plötsligt. Y dice la palabra de Dios. För det står i Guds ord. En Isaías. I Jesajas 47, 8 al 9. I 47, 8 och 9. Que a esa gente. Att de personerna. A los que confían más en sí mismo que en Dios. De som mer litar på sig själva än a på Gud. A los que han menospreciado a Dios. De som har förringat Gud. Dice que de repente. Det står att helt plötsligt. De repente en un mismo día. Helt plötsligt på en och samma dag. Esas personas van a quedar, dice la palabra, dice que quedarán viudas y huérfanas. De kommer att bli faderlösa och de kommer att bli änka på en och samma dag. Ahí toca obviamente sobre una mujer. Där talar man klart och tydligt om en kvinna. Se habla de, en la parte femenina. Man talar om det feminina. Y también refiriéndose a una nación. Men man talar också om en nation. Que en un mismo día. Att på en och samma dag. Viudez y orfandad va a golpear de repente tu vida. Så blir man föräldralös och man blir änka på en och samma dag. Y esto es lo que usted tiene que saber. Och det här är det som du måste veta. Usted que viene siempre no toma las cosas de Dios en serio. Du som alltid kommer hit men du tar inte Guds saker på allvar. Usted que tiene por ahí de repente una sentada media arrogante con brazos cruzados analizando todo. Du som sitter med armarna i kors, arrogant attityd och ifrågasätter allt. Usted cree que todo está bien, que todo está marchando bien. Och du tror att allting är bra i ditt liv, allting går bra för dig. Tú no tienes idea. Du har ingen aning om lo que tu menosprecio hacia Dios puede causar de repente. Att
din förringelse emot Gud, det kan skapa någonting helt plötsligt. Viene un cáncer. Helt plötsligt dyker en cáncer viene una muerte. Helt plötsligt dyker en esa död empresa upp. Que hoy se ve segura. Det är företaget som ser så säkert ut esa idag. Empresa, ese negocio que hoy se ve próspero. Den affären som ser så framgångsrik esa salud ut. Que hoy parece que no tienes necesidad de nada. Den hälsan som inte verkar ha några behov. Porque usted va a descubrir gente que dice, yo no necesito a Dios. För du kommer höra människor som säger, men jag behöver inte yo Gud. Estoy muy bien. Jag mår jättebra. Mi familia está bien. Min familj mår bra. Mis hijos están bien. Mina barn mår bra. Mi empresa está bien. Mitt företag går jättebra. Tengo miles en el banco. Jag har tusentals pengar på banken. Me va tan bien financieramente que me voy a vacacionar a tres lugares diferentes en el verano. Jag har bra ekonomi, jag kan åka utomlands tre gånger om året. No te confíes. Förtrösta inte på det. Porque el único éxito verdadero en la vida es el que se fundamenta en Dios. För den enda sanna framgången i livet är den som är grundad i Gud. Y todo lo que no se edifica en Dios y en su palabra. Allt som inte byggs upp i Gud och i hans ord. Es temporal y es pasajero. Det går förbi och det är tillfälligt. Y a esa gente. De personerna que hoy están sentados confiadamente som idag sitter och förtröstar diciendo que no necesitan nada och säger att de inte behöver någonting. Hay una palabra para ti. Det finns ett ord för dig dice idag. Que de repente te va a venir destrucción. Det står helt plötsligt kommer förstörelse de repente över va dig. Venir orfandad y viudez. Helt plötsligt så blir du föräldralös och änka. Y la palabra dice en un mismo día. Och ordet säger på en och samma dag. Pero también hay otro de repente en la Biblia. Men det finns också en annan helt plötsligt i Bibeln. Y la palabra de Dios dice och Guds ord säger que Dios a los que confían en él. A de som litar på honom. Los que caminan con una palabra de Dios. De som lever med ett ord från Gud. Dios les va a dar a ellos estrategias para caer de repente sobre sus enemigos. Gud kommer att ge dem strategier så att de kan falla helt plötsligt estoy över sina fiender. Estoy aquí para decirle que lo que queda de este año 2017. Jag är här för att säga det som är kvar av vårt 2017. El enemigo no te sorprenderá. Fienden kommer inte överraska dig. Tú vas a sorprender al enemigo. Du ska överraska din fiende. Y por eso en Josué capítulo 10 verso 8. Det är därför det står i Josuas bok 10 och vers 8. Hasta el 10. Till 10. Dios le da una palabra a Josué. Gud ger ett ord till Josua. Dios le dice a Josué que vaya y se levante contra Gilgal. Gud säger att han ska resa sig, gå och resa sig mot Gilgal. Y cuando Dios le habló a Josué. Och när Gud talade till Josua. La palabra de Dios dice que Josué de repente cayó sobre ellos. Och då står det att Josua helt plötsligt kom över sin fiende. Oh, hermano, el enemigo piensa que tú vas a retroceder. Fienden tror att du kommer att backa. El enemigo piensa que tú tienes miedo. Fienden tror att du är rädd. El enemigo piensa que te tiene derrotado. Fienden tror att han håller dig. El enemigo piensa que te tiene controlado. Fiende tror att han har kontroll över dig. Pero cuando una palabra de Dios viene a tu vida. Men när ett Guds ord kommer till ditt liv. Yo declaro que te va a caer la unción de Josué para que de repente le caigas a tus enemigos. Ja, vi känner Josuas smörjelse över ditt liv. Så att du helt plötsligt kommer med dina fiender. Halleluja! Viste, de repente. Oh hermano, en esta semana prepárense porque el enemigo vendrá contra ti por un camino, pero va a huir por siete. Vamos, yo te estoy hablando una palabra del Dios eterno y todopoderoso. Se van a levantar contra ti por un camino, pero van a huir por siete. Diablo, prepárate porque hay un pueblo que te va a hacer huir. Satan, förberede, för det finns ett folk som kommer få dig att fly på sju vägar. De repente. Men det finns en tredje helt plötsligt. Hay un de repente que le ocurre a la gente que vela. En hel, det finns en plötsligt som händer folk som vakar. A la gente que cuando otros duermes ellos están despiertos. Som händer de som är vakna när andra sover. A la gente que cuando otros duermen ellos están vigilando, velando y cuidando las ovejas. För de som vakar och är uppe och ser efter alla allt. La palabra de Dios, hermano, nos enseña. Guds ord lär oss. Esa noche cuando el Señor Jesús nació en una de las aldeas de Belén de Judá. Den natten som Jesus föddes. A los únicos que vieron. De enda som såg. Los ángeles y las multitudes de huestes espirituales en el cielo alabando y dando gloria a Dios. Folkskaran av änglar som tillbad och prisade Herren. Fueron los pastores que estaban velando en el campo, que no estaban durmiendo, estaban vigilando y estaban cuidando. Det var herdarna som var vakna och vakade och såg efter allt. Y la palabra de Dios dice en Lucas capítulo 2 verso 13 es que de repente y repentinamente vino y se manifestaron los ángeles de Dios. Det står i Lukas evangeliet 2:13
att plötsligt vara där tillsammans med ängeln, stor himmelskär som prisade Gud. Yo tengo una palabra de Dios para esa gente que hace vigilias. Och jag har ett ord för er som håller nattvaka, bönvaka. Yo tengo una palabra para ustedes que cuidan gente. Jag har ett ord för er som tar hand om yo folk. Yo tengo una palabra para ustedes que cuando otros duermen ustedes están despiertos. Jag har ett ord för er som är vakna när andra sover. Yo tengo una palabra para ustedes que cuando otros están durmiendo a las 4 de la mañana tú te levantas a orar. Jag har ett ord för dig som går upp klockan 4 på morgonen när andra sover. Prepárate porque en este año 2017. Förbered dig för det här året 2017. Vas a ver la mayor manifestación de ángeles respaldando tu vida y trabajando para ti como nunca lo has visto hasta ahora en tu vida, en tu casa y en tu ministerio. Så kommer du se änglar stötta det arbetet som du gör som du aldrig tidigare har sett. Los sacerdotes que trabajaban en el templo no los vieron. Översteprästerna som arbetade i templet, de såg inte det. Los escribas que estudiaban en las sinagogas no los vieron. De skriftlärda i templen, de såg inte det. Los únicos que los vieron. De enda som såg. Eran los que estaban afuera. Det var de som var ute. Y eran los que no estaban durmiendo. Och det var de som inte sov. Porque cuando tú estás afuera. För när du är ute. Haciendo la obra. När du gör verket. Cuando tú estás afuera. När du är ute. Sirviendo al Señor. Och tjänar Gud. Cuando tú estás afuera. När du är ute. Y de forma incansable y constantemente y perseverantemente sigues haciendo su obra, tú tienes que ver algo de Dios en un momento dado. Och när du på ett outröttligt sätt fortsätter att göra Guds verk så kommer du en dag att få se något. Sé que usted va a ver algo de Dios en un momento dado. Jag vet att du kommer få se något i en given stund från Gud. Yo no sé cuántos años ellos habían pastoreado. Jag vet inte hur länge de hade varit herdar. Algunos pastores tenían 50 años. Vissa var 50 år. Otros tenían 80 años. Andra var 80 år. Otros tenían 90 años. Andra var 90 år. Nunca te canses. Tröttna aldrig. Nunca te canses. Tröttna aldrig. Porque la gente que nunca se cansa. För de som aldrig tröttnar. En un momento dado Dios les va a mostrar su gloria. I en given stund kommer Gud att visa sin härlighet. Pero hay un cuarto de repente. Pero det finns en fjärde helt plötsligt. Hay un cuarto de repente. Det finns en fjärde helt plötsligt. Y quiero que reciba esto también en su espíritu. Och jag vill att du tar emot det här i din ande. Porque también la palabra de Dios dice. För ordet Guds ord säger också. En el Salmo 64 verso 4. I Saltaren 64 och 5. Dice el Salmo 64 verso 4, la versión sueca es el 5. Saltaren 64 och 5. Dice que a los que viven en integridad, gente mala se levanta a atacarlos a ellos de repente. För de som lever i genuin och är transparenta kommer fienden också att besöka ibland. La Biblia dice que los íntegros son asaltados y atacados de repente. De som är genuina och transparenta, de kommer helt plötsligt att bli attackerade. Pero esto tienen que saber los íntegros. Men det här måste de som är genuina och transparenta veta. Y así como gente planifica atacarte de repente. Så som människor planerar att attackera dig helt plötsligt. Dice el verso 7 que Dios va a salir a tu defensa de repente. Men det står i vers 8 att Gud kommer gå ut och försvara dig. Ya los que planificaron atacarte de repente. Och de som planerade att attackera dig helt plötsligt. Lo que Dios les dice a ellos? Vet du vad Gud säger till que dem? Dios les va a hacer caer plagas de repente. Att han kommer låta plåga, pest komma över dem helt plötsligt. Hermanos, hay gente que se aprovecha de la gente buena. Det finns människor som utnyttjar goda människor. Hay gente que cree que nosotros por ser cristianos somos tontos. Det finns människor som tror att bara för att vi är kristna så är vi dumma. Los cristianos por tener la mente de Cristo somos la gente más sabia que pisa esta tierra. Men vi som har Kristi sinne, vi är de visaste här på jorden. No confunda bondad con estupidez. Godhet med dumhet. No, señor. Nej, Herre. Y usted puede podemos aparentar que somos gente a quien usted puede atacar y hacerle cualquier cosa. Vi kan verka vara personer som du kan attackera och göra vad du vill usted med. Usted mire la vida de cualquier persona que ha criticado iglesias, pastores y que hablan mal. Se människors liv, personer som har kritiserat och talat till om församlingar mírale och pastorer. Su matrimonio. Se hur deras äktenskap ser ut. Mírale sus hijos. Se hur deras barn mår. Mírale sus finanzas. Se hur deras ekonomi är. Mírale su vida personal si tienen paz. Se hur deras personliga liv är, om porque de har frid. Cuando tú planificas atacar de repente a los rectos y a los íntegros. För när du planerar att attackera de som är rättfärdiga. Dice el verso 7 del Salmo 64. Så står det i vers 8 i Saltaren 64. Dice así, mire lo que dice el verso 7. Se vad det står i vers 8. Mas Dios los herirá con saeta. De repente serán sus plagas. Då skjuter Gud en pil mot dem. Plötsligt blir de sårade. Por eso en Dios nunca te defiendas. Så du ska aldrig försvara dig i Gud. Nunca te defiendas en Dios. Du behöver inte försvara dig i Gud. Porque cuando tú te defiendes, Dios te quita la protección. För när du försvarar dig själv, då tar Gud bort sitt beskydd. Deja que Dios te defienda. Låt Gud beskydda dig. Porque cuando Dios defiende. Låt Gud försvara dig. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. ¿Usted quiere probarlo?
Vill du pröva det? Comience a hablar mal de una iglesia. Börja tala illa om en församling. Ataque un pastor. Attackera en pastor. Ataque un siervo de Dios. Attackera en gudstjänare. Pruebe lo que pasa. Pröva vad som händer. No te estoy tentando. Jag är inte så att jag vill fresta dig. Pero hay gente. Men det finns personer. Que no ha entendido la gravedad de hacer eso. Som inte har förstått allvaret i att göra något sånt. Ahora yo no tengo problema contigo, tú eres un hijo de la casa. Jag har inget problem med dig, för du är ju hemmets son, dotter. Pero guarda tus hijos de eso. Men bevara dina barn guarda från det. Guarda tus generaciones. Bevara dina porque con la misma palabra y la boca que tú usas para levantarte y maldecir, esas palabras te van a llegar a ti de vuelta. Porque la gente de reino somos paredes. No somos perfectos. Pero somos paredes. ¿Y sabe lo que Dios le dijo a Abraham por ser una pared? Los que te bendigan serán bendecidos. Y los que te maldigan serán maldecidos. De ska vara porque todo lo que tú le tires a esa pared apostólica, todo lo que väggen, le tires a una pared de reino, emot, tú le sueltas bendición, du löser välsignelse, bendición te va a repercutir. So kommer välsignelse komma tú le sueltas maldición, om du kastar ut förbannelse. Anda ya pidiendo una habitación, pero en un hotel 5 estrellas para irte de vacaciones en un hospital en la sala de intensivos. Börja, det är bäst att du bokar in dig på sjukhuset på intensiven redan nu. ¿Usted cree que estoy bromeando? ¿Tror att jag skojar med dig? Estamos en algo serio. Det är någonting allvarligt. Estamos en algo serio. Det är allvarligt att göra así que så. No te preocupes cuando se levanten contra ti. Så att oroa dig inte när de reser sig emot dig. No llores cuando gente se levante contra ti. Gråt inte när människor reser sig emot dig. Porque siempre ha habido una ley que dice. För det finns en lag som alltid har sagt. Que más son los que están con nosotros. För de är fler som que är los med que están oss contra nosotros. Än de som är emot oss. Oh, halleluja. Halleluja. Pero hay un quinto de repente. Men det finns en femte. Oh, prepárese para esto que viene. Förbered för det här som kommer. Porque en estos días. För de här dagarna. Por gente que tú has estado orando. Personer som du har bett för. Pero gente difícil por la que tú has estado orando. Men riktigt svåra människor som du har bett för. Halleluja. Halleluja. Pero te estoy hablando de gente no solo difícil, gente que se ha opuesto. Jag talar om människor som inte bara varit svåra utan de har ställt sig emot. Pero gente por la que tú has seguido orando. Människor som du ändå har fortsatt att be för. Y la cosa se ha puesto peor. Pero tú seguiste orando. Men du har fortsatt att be. Y la cosa se puso peor. Och det blev ännu värre. Y oraste más. Och du bad mer. Y se puso peor. Och det blev ännu värre. Y ayunaste más. Och du fastade ännu y mer. Y se puso peor. Och det blev ännu värre. Yo te tengo una palabra de Dios hoy. Jag har ett ord från Gud till dig que idag. Esa gente por la que has venido orando. Att de som du har bett för. Le va a ocurrir lo que le pasó a Pablo. Så kommer det hända det som hände Paulus. Antes de ser apóstol. Innan han blev apostol. Cuando iba en su caballo camino a perseguir cristianos. När han red på sin häst och var på väg att förfölja de kristna. Dice la palabra en Hechos 22:6. Det står i Apostlagärningarna 22:6. Que de repente lo rodeó una luz del cielo. Att helt plötsligt blev han omsluten av ett ljus från himlen. Tengo una palabra para todos los familiares por los cuales estás orando. Jag har ett ord för alla familjemedlemmar du har bett för. Y que tú estás orando. Och som du ber för. Tengo una palabra por toda esa gente que tú estás orando, pero la cosa se está poniendo difícil. Jag har ett ord för alla de där som du ber för, men det blir bara ännu värre. Les va a ocurrir lo mismo que le ocurrió al apóstol Pablo, pero antes de ser apóstol. Det kommer hända samma sak som hände Paulus innan han blev apostol. Iba a prisionar creyentes, a perseguirlos y a matarlos, pero de repente. Han var på väg för att förfölja och döda de kristna, men helt plötsligt. Este año de repente, de repente, de repente. La gente más difícil te van a llamar y te van a decir, tengo que ir a la iglesia contigo. Te van a llamar este año a decir, ven rápido a mi casa porque quiero que ores por mí. Este es el año donde los Saulos de Tarso se van a caer de los caballos. Y hubo como Saulos con Tarsos para hacer. Ellos creen que se levantaron un día más para perseguir. No tienen idea. Que se levantaron porque Dios les va a hacer una emboscada divina. A tomar un top de moro en
att Gud kommer göra något gudomligt med dem. Porque hay un momento donde tu oración los atrapa y los encierra de tal manera que quedan emboscados. Det finns en viss tid då din bön fångar och tar tag, kränger in den här personen. Y cuando tú los rodeas con oración, Dios tiene que hacer algo. Och när du omsluter den här personen med bön, då måste Gud göra någonting. Porque a la gente que tú bañas con oración no van a tener problemas de meterse en la visión de Dios. För de personerna som du kränker i bön, de kommer inte ha problem med att ta sig an visionen. Grite tres veces con todas sus fuerzas de repente. Algo va a ocurrir esta semana. Vamos, profetiza. Algo va a ocurrir en tu casa esta semana. Algo va a ocurrir en tu trabajo esta semana. Prepárate para la noticia financiera porque algo va a ocurrir. Algo va a acontecer de repente. Vamos, grita en el suelo. Helt plötsligt. Tre gånger. Helt plötsligt. Helt plötsligt. Helt plötsligt. Kommer någonting att hända i mitt liv. Halleluja. Aplauda al Rey de Gloria. Ge han ett och skål och applåder. För någonting helt plötsligt kommer att hända. Pero también. Men också, a la gente que no deja de congregarse, de som inte upphör att församla sig, la gente que en medio de ataques, lucha, ellos se mantienen conectados a la casa. Människor som oavsett situation är kvar, de är kopplade med sitt hem. Dice Hechos capítulo 2. Det står i Apostlagärningarna capítulo 2. Cuando llegó el día de Pentecostés estaban todos unánimes juntos. Det står att när pingstdagen kom, då var de alla samlade tillsammans. Hay algo que le ocurre a la gente que nunca deja de congregarse. Det finns någonting som händer människor som aldrig upphör att församla sig. Hay veces que vienes a la iglesia y son seis meses que tú lo sientes que es lo mismo para ti. Och du kan komma till kyrkan under sex månader och känna att det är samma sak varenda gång. Pero hay un día. Men det finns en dag que puede volverse en un de repente. Som helt kan bli en helt plötsligt. Estaban todos unánimes juntos. Det står att de var alla samlade tillsammans. Y dice, y de repente vino del cielo, aleluya, un viento recio que soplaba y llenó la casa donde ellos estaban, aleluya. Abraza al que está a su lado, dígale, quedarse en casa en un día de culto es asesinarte espiritualmente. Diga fuerte, no hay mayor gozo que venir a la casa del Señor. Säg, det finns ingen större glädje än att komma till Herrens hus. Adorar su nombre. För att upphöja hans namn. Algo va a venir este año a los que nunca se desconectan. Någonting kommer hända er som aldrig har varit bortkopplade från hemmet. Aquellas personas, hermano, que son perseverantes. Alla ni som är, som alla ni som består. Oh, porque hay un, se puede sentir rutina de repente un domingo, otro domingo, otro domingo, otro domingo. Det kan bli rutinmässigt att komma söndag efter söndag efter söndag. Pero hay un día. Men det finns en dag. Donde la rutina. Då rutinen. Puede volverse. Kan bli. En algo extraordinario. En någonting extraordinärt. Hay un día. Det finns en dag. Que lo monótono. Då det monotona. Se puede volver en una manifestación de gloria. Kan bli en manifestation av härlighet. Hay un día. Det finns en dag. Donde lo que parece costumbre. Det som verkar vara en vana. Se puede volver en una corriente poderosa del espíritu que te va a llevar a otra dimensión. Kan bli en mäktig ström från andra som kan ta dig till en högre dimension. Hay un día que lo que parece tradición. Det finns en dag då det är traditionella. Puede ser el día del terremoto espiritual más grande jamás ocurrido en tu vida. Du kan få uppleva den största andliga jordbävningen. De repente. Helt plötsligt. Grítelo fuerte. De repente. Säg högt. Helt plötsligt. Vamos, más fuerte. Grítelo tres veces. Aleluya. Aplauda al Rey de Gloria. Ge härlighetens konung applåder. De repente. Prepárate. Helt plötsligt. Förbered dig. Este miércoles. Nu på onsdag. Lo dije al principio. Jag sa det i början.
El Señor susurró, el Espíritu de Dios susurró a mis oídos. I onsdags, då viskade anden någonting. Förbered dig. Algo va a ocurrir de repente. Någonting kommer hända helt plötsligt. Algo va a ocurrir de repente. Någonting kommer hända helt plötsligt. Prepárate. Förbered dig. Algo. Någonting. Está haciendo Dios. Håller Gud på att göra. Y termino con esto. Y jag avslutar med det här. Hay algo que le ocurre a la gente. Men det finns någonting som händer personer. Que en medio de la lucha más grande de su vida deciden que van a adorar. Som mitt i sin största kris eller problem bestämmer sig för att tillbe Herren. ¿Sabe lo que es común y fácil hacer cuando hay guerra y lucha y problemas y críticas y situaciones difíciles, insuficiencia, enfermedad, problemas en el hogar? Vet du vad som är vanligt att man gör när man går igenom stora situationer och svårigheter? ¿Sabe lo que es lo común y lo fácil? Vet du vad det enkla och det vanliga är att man gör? Quejarse. Att klaga. Quejarse. Det är att klaga. Quejarse es lo normal. Klaga, det är det normala. Y Dios nunca responde a lo normal. Och Gud, han svarar aldrig på det normala. Dios responde a actos. Gud svarar på handlingar. Que son anormales. Som är onormala. Porque no es normal. För det är inte normalt. Tener la espalda rota por latigazos. Att ha ryggen öppen, sårig på grund av slag. A Pablo lo metieron en un cepo. I, Paulus satte dem i ett ok. Cepo es esto. De, ett ok där, debajo de un pedazo de madera sin poder mover manos y cabeza. Man sitter fast med händer och huvud och man kan inte röra sig. En una prisión. I ett fängelse. Que no hay baño, está muchos prisioneros, estaba lleno de prisioneros esa cárcel. Det fanns ingen toalett eller någonting och det var fullt med. El olor es terrible. Det är en hemsk El ambiente es terrible. Det är en hemsk atmosfär. Él está sentado en la peor situación posible. I den svåraste situationen man kan befinna sig. Está sentado de la forma más incómoda y dolorosa pensable. Han sitter i den mest smärtsamma och obekväma situationen. ¿Y sabe lo que es común hacer en un momento así? Vet du vad som är vanligt att man gör i en sån situation? Quejarse. Klaga. ¿Dónde está Dios? Vart är Gud? ¿Por qué Dios me paga así? Varför betalar Gud Esto me está pasando por andar haciendo su obra. Det här händer mig bara för att jag har hela tiden Yo ando predicando, mira lo que me ocurre. Jag predikar och därför händer det här mig. ¿Y si lo hubiera hecho eso? Om han skulle ha gjort det. Dios no hubiera hecho nada. Skulle inte ha gjort någonting. Dios no responde a lo normal, porque quejarse es normal. Gud svarar inte på det normala och det normala är att man klagar. Él hizo algo anormal. Han gjorde någonting Y en esa posición, y den posicionen, y en esa situación, y den situationen, él hizo algo anormal. Så gjorde han någonting onormalt. Comenzó a adorar. Han började tillbe. A cantar salmos. Han började sjunga salmer. Y a entonar himnos. Han började sjunga lovsång. Y cuando él hizo eso, och när han gjorde det, algo pasó. Någonting hände. Y dice Hechos 16. Och det står i Apostlagärningarna 16. Verso 26. Och vers 26. Entonces sobrevino de repente un gran terremoto de tal manera que los cimientos de la cárcel se sacudían y al instante se abrieron todas las puertas y las cadenas de todos se soltaron. Aleluya. Det står att plötsligt kom ett kraftigt jordskalv så att fängelset skakades i sina grundvalar. I samma ögonblick öppnades alla dörrar och allas bojor lossnade och föll av. ¿Alguien tiene las puertas cerradas? Är någon som har dörrar stängda? ¿Sabe lo que se hace cuando las puertas están cerradas? Vet du vad man gör när dörrarna är stängda? Adorar. Tillbe. Es dejar problemas. Att lämna problem. Y enfocar tu mirada. Al Rey Soberano. De nuevo. Adorar es dejar problemas y enfocar tu mirada al Rey Soberano. Eso es lo que es. Algo ocurre cuando alguien adora. Algo ocurre. En el mundo espiritual
y den andliga världen. Algo ocurre en medio de tu más grande lucha cuando adoras. Någonting händer i din största strid. Levanta tus manos porque algo, hay cadenas que se van a romper, hay puertas que se van a abrir. Sträck upp dina händer för dörren. En estos próximos dos minutos quiero que levantes tus manos. Jag vill att du sträcker upp dina händer för dörrar kommer öppnas. Porque yo estoy viendo que a alguien se le van a abrir puertas esta semana. Jag ser att för någon kommer dörrar öppnas den här veckan. Mujeres, yo sé que están trabajando, pero levanten sus manos todos, adoren al Señor un momento. Alla ska tillbe Herren, värdar alla. Dos minutos. Oh, aleluya. Adorar es levantar las manos, es rendirse completo al Rey soberano. Adorar es dejar problemas y enfocar tu mirada al Rey soberano, al Rey soberano.